Hej och välkomna. När jag kom hit så möttes jag av massor av fåglar som jag inte har sett vid mitt fågelbo. Det var såna här mesar, jag vet inte om de heter tofsmes eller pungmes. De är i alla fall vita som små bollar och låter lite som kanariefåglar. Och sen så såg jag en kungsfågel också. Jag hoppas jag lyckades filma den. Jag kan inte släppa det här med regeringsbildningen. Det är något uppenbart som inte stämmer. Högerblockets största parti får inte vara med och bilda regering, men de är det här valets vinnare. De har fått en nyckel till regeringskansliet. Det betyder ingenting. Vaktmästare har ju nycklar. Så vad handlar det om då? Sossarna och Moderaterna tar över kommunerna. SD får inte vara med i regeringen. Men har fått igenom all politik. Så att det innebär ju då att för Moderaterna och Liberalerna och KD så är det viktigare med ministerposter som inte är något viktiga. Utan det är bara liksom ett symboliskt värde. Och regeringen har ingen makt då. Ja, vad kan det handla om? Och samtidigt den här Ulf Kristersson då som är ansvarig för det här förslaget till regeringsbildning som talmannen har godkänt och som ska röstas om imorgon. Han har ju bedrivit någon sån här adoptionsverksamhet i privat regi. Där det försvann en massa barn. Och han åker då och förhandlar fram det här alternativet på Tidö slott. Tidö slott som för övrigt tills ganska nyligen var ett leksaksmuseum. Så jag vet inte om man är intresserad av leksaker eller barn. Eller båda två. Men det här leksaksmuseet i alla fall, det har flyttat till Bergrummet. Det är väl det som ligger på Skeppsholmen där tror jag. Precis när man kommer ut till vänster. Och det är ägaren till det här Tidö slott som driver det. Betyder det någonting eller är det bara en slump? Försöker det signalera någonting? Att Kristersson är komprometterad? På samma sätt som Sverigedemokraterna är det. För att de är högerextrema nazister. Jag vet inte om SD är det. De säger själva att de inte är det, men all media och all opposition säger ju att de är det. Och de har då det här kuttersmycket Rebecca Fallenkvist som efter valsegern på natten då framträdde i någon annan alternativkanal och sa något Helg Sverige eller någonting
som ska betyda heil på nazistiska eller på svenska. Jag har aldrig hört det uttrycket tidigare. Jag vet inte om människor som umgås i den miljön känner till det uttrycket. Var hon full eller spelade hon full? Jag vet inte, jag kan inte avgöra det. Och varför sa hon det på valnatten när de hade vunnit? Och varför högg SVT direkt på det så hårt? Och sen så tar Sverigedemokraternas YouTube-kanal, eller mediebyrå kanske man ska kalla det, de tar paus 1 månad efter valet. Jag tror de har återstart idag faktiskt. Men då läser samma reporter på Riks, då har hon på semestern läst Anne Franks dagbok. Jag förmodar att det är med de här dolda sidorna som har hittats i Anne Franks dagbok som SVT publicerade en artikel om 2018. Och då har hon kommenterat att hon verkade vara, jag kommer inte ihåg om hon skrev lössläppt eller någonting. Men hon hade inte läst hela boken. Och då är det andra journalister som har skrivit om det här också och har använt liknande formuleringar. Jag vet inte om det var promiskuös eller... Det är okej. Så att alla har rätt att läsa Anne Franks dagbok, men bara vissa har rätt att tolka Anne Franks dagbok. Så tolkar jag det i alla fall. Men frågan är om hon verkligen har kommit på det här själv. Det läcks ut nu. Igår tror jag väl. Eller var det förrgår? Nej, jag vet inte. Igår tror jag det var. Och samtidigt, om man går in och tittar på Riks kanal då är det ett klipp när hon står i aerobicskläder och nu kanske inte ni som är yngre och tittar på det här tycker att det är aerobicskläder, men jag trodde att det var det. Men då står hon och sopar i alla fall och ser underfundig ut. Som en trailer då för att de ska starta verksamheten igen nu. Eller om de precis har startat verksamheten. Men nu är hon avstängd i alla fall som reporter eller vad hennes roll är där på Riks. Och det är ju då, de har ju fått hela, jag vet inte om det var judiska ungdomsförbundet eller israeliska ungdomsförbundet på sig och tycker det är en katastrof det här. Att hon uttrycker som hon gör. Hon sitter visst i någon kommunfullmäktige eller något också tror jag. Och varför kommer det nu? Dagarna innan omröstningen. Ska det finnas en chans för moderater att frifräsa precis som Amineh Kakabaveh och Vänsterpartiet så att det skapas politiska vildar nu som av ideologiska skäl går emot partilinjen och inte röstar fram den här regeringen. Och vad händer då? Ja, då får ju Kristersson krypa till S. Och då blir det samma sak som vi ser i kommunen nu. Att S och M bildar allians och skapar majoritet. Oavsett vilken väg det tar så är ju hela riksdagen och regeringen totalt komprometterad tycker jag. Och saknar funktion. Man kan säga att de har gått ur tiden.
den parlamentariska ordning vi har i Sverige är förlegad och kommer bytas ut. Samtidigt rapporterar Erik Åsbrink mitt i natten tidigt i morse från USA. Det är inte natt där då, men han har då varit Erik Åsbrink, det är han, den här reportern som har sån här Wall Street kavajer på sig. Som jag tycker ser lite för små ut, men det kanske är modernt. Men han har då i alla fall varit på en krigsmässa, militärindustriell mässa i USA och träffat någon som betraktas som den 5:e högsta militären i USA. Och sen så är Sveriges arméchef där också. Och de undertecknar då på den här mässan ett strategiskt militärt avtal mellan USA och Sverige som innebär att USA ska försvara Sveriges gränser fram till NATO-ansökan. Och det ska då den här höga militären ha sagt, men det är inte med i SVT:s klipp. Så att om det är sant att han har sagt att det här strategiska avtalet som är signerat har en sån betydelse. Det enda det senaste strategiska avtalet som jag hittar mellan Sverige och USA, då, om man tittar på regeringens hemsida och riksdagen, och då ingår Finland också. Det är ett avtal som skrevs under 2018. Men jag har väldigt svårt att tänka mig att någonting av så stor vikt skulle skrivas under av Sveriges arméchef. Vi kan titta på det klippet och titta på hur den här arméchefen, den svenska alltså, hur han gestikulerar. Det är totalt överdrivet. Och äran att tillsammans med general McConville att skriva under ett strategiskt avtal gör ju att vi har lagt en struktur för framtiden som ger ett ramverk och som vi kan fortsätta att hänvisa till för det fördjupade samarbetet. Att vara bra kompis med USA, det är inte fel när det handlar om krig. Det är ett avtal som betyder större möjligheter att genomföra militära operationer tillsammans för USA och Sverige. Och det är under en på många sätt osäker och utmanande ansökningsperiod mot ett svenskt NATO-medlemskap. We have a very strong partnership. We share tactics, techniques and procedures. We're very concerned about the Arctic environment. And quite frankly, your Army is experts in that region. They can surely share some of that expertise with us, just like we'll share some of the expertise that we have. Platsen är Washington och miljön en av världens största militära mässor. Och det mesta präglas av det krig som satt stora delar av världen i högsta beredskap. De vill veta vad vi liksom kommer med till NATO. Vad är statusen på, här är det ju vår armé, men jag försöker ta in vad är det i Försvarsmakten. Och what do we bring to the table, frågar de ofta. Vad svarar du? Då svarar jag att vi har vältränade soldater, även om vi inte har så stor organisation ännu. Och vi kan vår region, vårt klimat och vi vet hur man slåss i kalla väder. Your president was talking about the nuclear Armageddon in the worst case. What do you say? I don't really have a comment on that other than to say that what the United States Army will do is we'll provide troops and support as directed by our leadership. General McConville, som rankas som en av USAs 5 högsta militärer, bygger samarbeten, trycker händer och håller tal. Och Sverige är plötsligt en betydelsefull nation att avsätta tid för. And we all share a common interest to have peace, stability, security. Jag har mejlat den här Åsbrink som inte stod som
författare, avsändare först, utan det var en annan reporter. Och efter att jag mejlade dem så uppdaterade de artikeln. Men jag kan inte se att de har ändrat något av vikt. Men jag mejlade i alla fall och frågade om vad det hette, det här avtalet som Sverige och USA hade ingått. Och om han kunde publicera det på SVT. Och så frågade jag också om den här McConnelly verkligen hade sagt det. Att det innebar att USA förband sig till att försvara Sveriges gränser. Jag har inte fått svar. Varför publicerar SVT det nu då? Att Sverige kan lita på USA. Varför är det viktigt? Ni såg där också att Åsbrink frågade om Bidens kärnvapenuttalanden. Och då svarar den här Connolly att han svarar inte att de följer Joe Bidens ord, utan han svarar att de följer ledningens ord. Så det behöver ju inte innebära Joe Biden. Men Sveriges försvarsförmåga, vi sitter här vid ett fort som de sprängde på 90-talet. Det var inte krig alltså, utan det var armén själva som sprängde hela försvarslinjen längs kusten här. Tror ni att Magdalena har något att säga om jag visar er? Den är ju sprängd. Det kan ju inte vara någon fara. Men här i alla fall. Ja, man kanske inte ser så bra, men här låg det ett fort som hade en stor pjäs. Och det skulle då försvara inloppet. Ja, nu ser man inte det, men inloppet till Grisslehamn. Om det blev något anfall. Och det finns väl längs hela svenska kusten. Men det har man då sprängt bort och förstört hela försvarslinjen. För att man tänkte att den inte behövdes då. Ja. Och det kanske är sant. Men varför ska USA försvara våra gränser då om vi har gjort den bedömningen att vi inte behöver ha några kanoner som försvarar våra gränser? Är det för att det moderna kriget ser ut på ett annat sätt nu än vad det gjorde på 70- och 80-talet? Förmodligen är det så. Det moderna kriget ser annorlunda ut. Det moderna kriget verkar mer vara att man anfaller sig själv för att skylla på någon annan. En omvänd trojansk häst skulle man kunna kalla det. Man bygger en egen trojansk häst för att lura sin egen befolkning. För att allting handlar om opinion.
Bedriver man krig 2020 mot sin egen befolkning? Tror man att det är befolkningen som är det yttre hotet? Jag tycker vi borde lägga ner det militärindustriella komplexet. Jag tycker nästan att det skulle vara livstidsfängelse om man byggde vapen och sålde det till ett annat land. Men så tänk själva, varför ska man bygga vapen i ett land? Vapen är till för att försvara ett land. Varför ska man bygga vapen i ett land och sälja det till ett annat land? För att de ska kunna försvara sig mot oss då, eller? Ja, jag har inte så mycket mer att säga. Vi får se hur det går i omröstningen imorgon. Det spelar ingen roll, men det är lite spännande att följa. Det är som en komedi, en fars. Ha en trevlig söndags eftermiddag och kväll.